För start så kommer vi släcka ner belysningen i kabinen. Det är normal procedur som alltid utförs för varje start och landning. Ni finner en läslampa i panelen ovanför. The cabin lights will be switched off before departure. It's a normal procedure. Whenever taking off landing, you'll find a reading light in front of you.